Det var ju då den bästa Q2-rapporten någonsin i bolagets historia, både vad gäller omsättning och resultat. Bra så. Sen var det faktiskt så att bolaget har ju slagit förväntningarna 8 kvartal i rad. Och det gjorde man inte nu. Hela sportfackhandeln har överlager som de behöver göra sig av med. Det påverkar New Wave. Och sen även inom byggindustrin och jobbkläder påverkar också New Wave. Och det här någonstans kommer ta en liten stund innan det här är genomprocessat. Och någonstans här så kommer det här komma igång. Men se att det tar 1 eller 2 kvartal innan det här är klart. Och det har vi inga problem med, för att så stor besvikelse var inte rapporten som kom. Och vi har ett betydligt högre värde på det internt.